inte trodde ni att det skulle vara så här enkelt att vara med i Dessertmästarna. Nya Dessertmästare mot gamla favoriter. Jag såg inte motståndarna när jag kom in, jag såg bara pokalen. Hörrni, ni är rockstar. Ja. Ni ska akta er för den här tungan. Den är smaksäker. Kom igen, sista rycket! Jag ser bara 14, var inte utmaningen 15 stycken. Wow, vad händer? Ny säsong av Dessertmästarna ikväll klockan 9 på Kanal 5. Det största i år, det måste ju vara att jag faktiskt fyller 50. Sveriges skönaste familj är tillbaka. Det ska vi fira. Det är ju inte liksom flådigheten av låt. Att åka till Dubai och leka Sex and the City, det var nog min bästa idé någonsin. Det var lite svårt att gå med. Så att, jätteskönt på min kanel. Wahlgrens värld. Ny säsong ikväll klockan 9 på Kanal 5 och Dplay. Vilka jävla känslor. 8 förväntansfulla deltagare med en gemensam dröm. Resan startar nu. De måste övervinna motgång. Ja då, jag tänker att jag måste få ihop det. Ge allt. Kom igen, sista rycket. För att bli hela Sveriges dessertmästare. Din dessert idag är ju fantastisk. Ny säsong ikväll klockan 9 på Kanal 5.